1, 2, 3. Det är roligt med ett band som ett band. Där alla är med och där alla har en funktion och där alla lyssnar. Man samarbetar verkligen. Det tycker jag är häftigt. Och det gör de. Och de har någonting tillsammans. De har ett oändligt tålamod också. De kan jämföra två ljud och diskutera i 3 timmar för att komma fram till resultat. Det resultat som är rätt för dem. Och det är en kreativ process. Det är inget nojande, inga dumheter. Utan de är på väg någonstans. Men de gör det på det här tålmodiga, omsorgsfulla, kollektiva sättet. Skittufft tycker jag. Vi vill ha första versen som väldigt försiktig. Men du, ska du inte då? Kom! Ska du inte ringa upp? Alltså. Nej, det låter inte så tycker jag heller. Det är när låten öppnar upp eller något, när det nu är i andra versen. Det ska ju inte låta så här. Jag tror att det låter så himla grovt när man släpper på piano. Typ så här. Faktum har bett oss spela in den här låten. Det är de som har, en som sålde tidningen Faktum som har önskat den här låten. Så Faktum har bett att spela in Visa från Utanmyra. Jag som är marinerad i Roxette. Från att jag var typ 8 år till att jag var typ 12. Lyssnade på Roxette 4 skivor varje dag. Alltså då spelade jag i samma studio som där Roxette har spelat in 2 skivor. Är för mig helt fantastiskt. Unisont en gång på den här, för det var så himla fint. Bara melodin liksom. I samma oktav. Det sjunger lite. Ja. Det står för att ha 3 olika celestor, eller celesta liknande. Här står 2, så står det en till där nere. Någon heter stylofon, men den här celestan är från 1875. Det är som en speldosa bara. Sjukt. Jättefin. Här har vi en gammal raritet som heter marxophone. Om man spelar löst blir det så. Sen kan man få en. Det här är instrument i precis i våran smak. Man väljer ackord här. Finns alla dur, moll och sjua. C-moll. Och så drar man här. Omnikord. Men första intro-grejen. Ja. För där kanske du är lite plingig helt plötsligt. Jag kan skita i den. Men typ det ljudet som är på demon då, med den högstämda basen. Så något sånt plippigt syntljud. Jag är peppad på syntljud. Det här låter sig att klanta. Jag tror att det är skitbra med syntljud. Mm. Snackar ni om någon annan basvariant? Nej, inte basen, utan eventuellt om man skulle ge David ett ploppigt ljud. Så här. Plopp, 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 ja. Plopp, plopp. Synt, plopp, plopp. Ja, något varmt, mjukt. Oj. Åh, fin. Ja. Vill jag göra den? Men, eller det känns som att det inte får bli för många beståndsdelar heller. Fast eller? Jag tror inte det är så farligt. Då måste kanske det andra syntdjuret skilja sig. Ja, jag vet, men jag tror absolut att vi kan ta in fler syntar utan att det blir så här för mycket olika ljud. För de kan ha liksom liknande
Ja, exakt. Feeling på dem. Har man samma karaktär som hook-ljudet fast man gör det mjukt och man gör det polyfoniskt så att det blir mer, man kan få ackordkänslan som vi typ saknar. Det är bara baston och melodi nu egentligen som, det var så skönt att jag la lite ackord på Celestan en gång när du spelade. Då var det så bara, åh fan vad skönt att man hör lite ackord. Men det var jävligt bra när det var bra faktiskt. Yeah. På det nedtagna så finns det en tendens till att det sackar. Och det är ganska fint tycker jag. Ja. Är ni med? Är det någonting som stör er? Eller är det någonting man ska tänka på? Det var det som jag hade bestämt att det skulle vara. Ja, för jag tycker det är fint. Men man kan tänka på det, för det, ibland sackar det på ett bra sätt. Och ibland på ett sätt som man känner att det liksom hackar lite. Ja, precis. För det är härligt när det finns ett flyt i det, men det går långsammare. Då diggar man det liksom. Det kanske faktiskt har lite med tempo att göra. För i Västanberg till exempel, breaket, klockspel, vibrafon. När vi driver på det, det är då det blir magiskt. Ja, när vi håller uppe tempot där. Så kanske att du inte ska gå ner för mycket tempo. Så att man håller uppe. Det som händer är att alla försvinner. Och så bara magiskt, men nästan typ exakt samma tempo. Det är snyggt som fan. Prova att spela in det då. Det kändes det lugnt eller? Det känns lugnt. Ja, det kändes lugnt. Vad var det ni gjorde? Nu ändrade vi så att jag inte skulle spela så här. Utan mer spela liksom. Den har ju lite så här. Det är ganska lätt att det här instrumentet blir lite så här kloinkigt. Det låter bättre än vad man tror. Vad man tror. Väldigt nära tycker jag. Det är, och de val ni har gjort med instrument och vilka ni tog bort i grundtagningen är helt rätt. Det är en väldigt, väldigt bra ljudbild här. Ja, gött. Det här kanske är det. Endast en gång såg jag en man. De kommer ju klippa in det här för de är såna. Martin? Ja? Vad händer nu? Nu jäklar så ska vi gå in och visa Kristoffer hur duktig jag har varit på morgonen. För att vi ska lägga grundtagningen. Och vi fick precis, jag snor den av dig. Vi fick precis en väldigt bra känsla tror vi där inne, eller David? Ja! För att vi ska ha någonting bra på gång. Så att förhoppningsvis så kan vi bara gå in och naila den. Och så sen är det igång. Det ska hända nu. Grunden. Ja. Det rullar nu. Thank you.
ska spela in musik så är det som att fånga ett ögonblick. Man ska ta ett foto av människorna som är i rummet, känslotillstånd egentligen. Och det kan man inte editera sig till. Man kan inte få det genom att sitta och flytta saker så att de ligger rätt. Om man säger att nu är det prut, nu smäller det här, nu händer det frängen. Ska man fånga den känslomässiga närvaron hos en massa människor som gör någonting gemensamt, så ska man fånga det och inte editera det.